Och med mig i studion nu har jag Josef Ibrahim och Kleber Sarenpää. Välkomna. Tack så mycket. Josef, välkommen till Syrianska. Tack så jättemycket. Vi kommer prata mer om dig lite senare. Ja. Annars börjar vi som vanligt generellt med matchen, Kleber. Inledningen. Vi får en bra start på matchen där vi lyckas störa dem i uppspelsfasen och vinna boll ganska enkelt och få möjlighet till ett eget anfallsspel. Så det kändes bra att vi fick en bra start och inte fick göra något byte eller något rött kort eller någonting de första 15. Ja, äntligen fick vi vara 11 på man på plan. Ja, det finns alltid god bitar som man kan vara positivt glad över. Ja, vi har ju ett snyggt mål annars. Sen efter, vad är det? Nu ser inte jag det här, men... Jättefint inlägg av Johan Arning med sin vänsterfot också. Jättebra avslutade Admir rätt läge över mittbacken och nickar ner i backen. Så det var ett klockrent rent tekniskt nummer också. Och strax därefter då fick vi ett billigt mål nästan sådär. Utan det var ett självmål. Och där kändes det nästan som att vi i princip var på väg att punktera matchen. Ja, äntligen får vi två måls ledning som vi kan förvalta och förhoppningsvis ta med oss innan halvtid, och vi får ju energi av det. Sen tyvärr så åker vi på ett baklänges mål och de får ny energi, och på det sättet målet går till så tappar vi lite energi. Ja, det var exakt vad jag skrev upp här. Precis efter att de gör mål där så känns det som att vi tappar allt. Hur kommer det sig liksom? Varför får de liksom till en... Det är klart att man får energi när man gör ett mål, men varför tappar vi det fina inledningen som vi hade? Vi är där nere och tampar som varje poäng, och då självförtroende måste vara på topp, och sen blir sånt enkelt misstag så gruppen kanske blir lite skärrad och vi börjar fundera lite för mycket och vi är inte riktigt med i tanken på vad som händer ute på plan, och vi är lite försiktiga och så blir det fullt fel på det. Och vi var ganska på det klara med att markera både Prodell som Magnus Eriksson. Det tycker jag vi, grabbarna ska ha lås för det, mittbackarna. De lyckades verkligen plocka bort dem. För det var inte många målchanser som de fick. Nej, vi har haft bra koll på motståndarna alla matcher faktiskt. Och nu så raderar vi dem i matchen på ett väldigt bra sätt, tycker jag. Vad sa ni i halvtid? Ja, defensivt så vi började ju bra de första 20-25 med en hög press, men vi blev väldigt utdragna. Sen orkar vi inte fullfölja den och då börjar de hitta in emellan våra lagdelar. Så vi ville få ihop laget lite mer där i defensiven framförallt och i offensiven, att vi skulle få till spelvändningar. Det har vi tjatat om länge nu, många matcher. Vi måste kunna vända på spelet, för vinner vi bollen på högerkanten så blir det ofta att vi anfaller på högerkanten också. Och det blir väldigt svårt. För det där är ganska intressant. Jag reagerade ganska mycket på det idag. För vi hade ju några sekvenser där vi faktiskt hade chansen att vända spelet. Men jag tyckte det gick lite väl långsamt. Håller du med? Det långsamma, det var problemet, det är när vi inte har bollen. Den som ska bli vändningsspelaren. Att vi inte kanske har orienterat oss. Att vi är på det klara på vart vi är och vart motståndaren är. Utan vi får bollen och sen blir vi lösningsorienterade därifrån. Och då tar det lite för lång tid. Då hinner motståndarna flytta sig de här viktiga 1-2 meterna. Och till Dwayne gjorde ett offensivt byte redan i början av andra halvlek. Eller redan i halvtid kan man säga. Jag vet inte om ni tänkte ju säkert på... Ni gjorde inget motdrag i början sådär. Nej, vi såg direkt att de gick och hade två forwards och sen släpande nästan. Eriksson som de blev som en väldigt stor diamant centralt. Vi fick inte ut den informationen tidigt nog ut på plan för att vi skulle liksom kunna utnyttja det offensivt sätt och sen stänga ner det defensivt. Och sen var ju Josef på väg in ett tag där. Men sen väntar ni in med det bytet. Hur tänkte ni där egentligen? Jag vet att han var på väg, han tog av sig tröjan, sen tog han på sig en svart väst. För att värma upp ännu mer. Ja. Vi hade tänkt ett byte, men vi hade inte tänkt klart. Så det blev lite väl snabba puckar där. Så vi väntade med det lite till. Så kom det senare. Och sen gjorde ni någonting som ni inte brukar göra. Ni tog ut Dinko. Ja, vi vill ju gärna ha Dinko på plan. Det är en arbetsmyra som ger oss väldigt mycket energi. Och bra på fasta. Bra på fasta.
Dinko gör alltid ett väldigt bra jobb ute på plan, men idag kände vi att vi ville få till en förändring. Kanske inte hade sin bästa match, men han är oerhört viktig för oss. Det. Mm. Och sen kom Josef in. Och hur kändes det att komma in, Josef? Ja, det kändes bra faktiskt. Äntligen att få komma in i Allsvenskan igen och känna på det och spela. Och jag ville komma med så mycket energi som möjligt, men jag lyckades inte kanske så bra, men till nästa match. Vad fick du för instruktioner av Kleber och Öskan? Det var bara att gå in och köra och hålla bredd och försöka göra det jag är bra på. Utmana. Så det var det. Ja, du kommer ju till i vissa lägen där på kanten. Ja, det stämmer, men det är så, när man inte har spelat match på länge så blir det lite ovant, men när det kommer mer och mer så kommer det sitta. Tycker du att syrianska spelar så som alltså hur är det att spela syrianska kontra ÖSK? Vad är det för skillnader? För det första, det är att spela för sitt folk. Det är en oerhört skön känsla. Den andra det är det att de spelar fotboll som passar mig. Rulla boll. Alltså, det bara gynnar mig och hoppas kunna hjälpa så mycket som möjligt. Bidra. Ja. Kleber, avslutningen där. Känns som att vi var lite på gång sista fem. Eller i och för sig precis strax därefter som Josef kom in. Mm. Det känns som att även Åtvidaberg var farliga bakåt. Alltså, vi brukar ju avsluta matcherna ganska med att vi pressar just på hemmaplan. Det blev inte riktigt den där pressen idag. Nej, vi hade inte energin att fullfölja den hela vägen. De tappade ju tre man i deras defensiva arbete, så vi hade ju möjligheter verkligen att komma upp. Men samtidigt så blir vi sårbara, för det Eriksson hittade en bra yta och så de kunde vända upp och bli rättvän, och så har han två forwards framför sig, så det då blev det tungt mot andra håll. Och sen spelar de systematiskt mot Gabriel också, där Mette kommer ut som är några storlekar större. Men Gabriel löser den där jättebra. Nästan alla tyckte jag idag. Han var duktig. Personligen tycker det var lite snopet att vi tappade de här tre poängen. Men å andra sidan, man ska väl vara glad över varje poäng man får. Lite framöver. Jag vet att vi har Svenska Cupen härnäst. Hur tänker ni där? Svenska Cupen har ju ändrats det här året. Så vi kommer att spela den här omgången. Vi tar den väldigt seriöst. Den är viktig för oss. För vinner vi den här matchen så betyder det att vi kommer få tre tävlingsmatcher nästa år. Precis. Vilket kan fungera som en försäsongs turnering kan man väl säga. De tre omgångarna är tre matcher som kommer ligga innan seriestart. Så där får vi tre tävlingsmatcher. Så det blir jättebra. Den kommer att avgöras nästa sommar. Okej. Okay. Kan man säga att det är en form av satsning ni gör då på Svenska Cupen just den här omgången? Ja, det är en ganska kort väg för att få en möjlighet att få spela europeiska internationella matcher. Så det blir perfekt. De som vinner cupen det här året så får man spela kvalomgångarna direkt. Man slipper vänta ett år. Och sen därefter så är det borta mot Mjällby som gäller. Och om jag har förstått det rätt så är Chanko avstängd den matchen. Lollo är borta. Vi har många cykeln som står på två varningar och riskerar. Och tur är att inte alla blir avstängda samtidigt. Så nu får vi ta det i den här matchen, för någon annan kliva in och göra hans jobb. Hur är det med för augusti har vi fortfarande möjlighet att värva spelare. Nu har vi fått in Josef och jag vet att vi är intresserade och även kanske få in en anfallare. Har du några funderingar på vilka positioner och som vi skulle eventuellt behöva förstärka på? Eller lagdelar ska vi kanske säga. Ja, alltså självklart funderingar, men det är ett jobb för styrelsen. Måste få helhetsbilden att gå ihop, ekonomin. För det är det viktiga för att klubben ska överleva på lång sikt också. Josef, när var det? Jag vet att det var en snack om att du skulle lånas ut redan för en månad sedan. Men
Hur gick turen borta i USK? För du hade riktat ganska mycket eller du riktade ett önskemål om att kunna lämna. När var det egentligen aktuellt att komma till Syrianska? Det var redan matchen hemma mot oss i precis innan på uppehållet. Nej, på Bern redan. Ja. Då var det lite snack om att jag skulle komma hit och så. Men som sagt, det dröjde på hela hela den här övergången dröjde lite och till slut så fick jag komma hit, som var min önskan. Mm. Och det känns skönt att ha kommit hit. Ska kunna hjälpa laget. Mm. Och du kommer vara här säsongen ut. Det är ett lånavtal som vi precis. Har. Och sen är det fortfarande ÖSK som gäller. Vad jag vet än så länge nu. Men jag vet inte. Jag vet riktigt inte vad det finns för delar i. Nej. Själva det här. Då tackar vi er bägge för att ni kom hit idag. Och önskar er lycka till mot i Svenska Cupen. Och sen borta matchen mot Mjällby. Tack så jättemycket. Och vi kommer givetvis att komma tillbaka med en ny studie SSC vid nästa hemmamatch. Vi ses.